Vi står vid Leonardsberg. Hällristningar. Vi har hällristningar bakom oss. Hällristningar, säger ni fan. Det är ju skittråkigt. Vi ska få se något intressant. Jag har hittat porr. Hällristningar. Porr från stenåldern här. Idag. Vänta ska ni få se. Då får vi titta noga. De har hjälpt oss att rita. Här står det. Några människor från stenåldern. Vi ska titta på den människan som står längst till vänster. Jag ska försöka gå nära. Om ni tittar in. Jag ska peka så ni ser. Han sträcker upp händerna. Det är den vi ska titta på. Ser ni där? Ni vet vad jag menar, va? Du har pick! Rita porr på stenåldern.